er allesammans och välkommen tillbaka till Vlogmas. Ni är varmt välkomna tillbaka, tänkte jag säga. Gud vad tjusig. Nej, men det här är Vlogmas del 2 och idag är det tisdag den 5 december. Jag vloggade aldrig igår för jag hade en seminarieinlämning tills idag, så jag satt bara och skrev på den helt enkelt. Så det var inte en sån händelserik dag. Men idag kommer det hända massa spännande grejer som ni säkert har läst i min titel. Men jag ska berätta mer om allting sen. Först nu så tänkte jag faktiskt stretcha. För att jag tycker det är så härligt att vakna och stretcha på morgonen. Eller så här. Jag är så stel när jag har sovit, så det är så skönt. Och många gånger så har jag tränat dagen innan. Jag har ju stretchat såklart på gymmet. Men man är alltid lite så här, har alltid lite träningsverk, så det är skönt att liksom stretcha på morgonen. Och sen så vill jag verkligen bli vig på lång sikt. Det hade varit ganska så skönt att bli vig. Men sen så har jag fått min mens. Min hy är liksom inte så himla fräsch. Men whatever. Jag ser väldigt, väldigt blek ut i kameran har jag insett. Men sak samma. Så innan jag berättar mer om planerna för dagen så stretchar vi. Så let's stretch. Lucka nummer 5. För det har vi ju inte gjort idag. Ser ni vart femman är någonstans? Ni har öppnat 1, 2, 3 och 4. Så vi ska öppna femman. Där! Så det blir choklad till frukost här. Ska vi se. Åh, vad söt. En liten julgran. Mums. Mm. Dagarna går fort här. Nu är det bara 19 dagar kvar till julafton. Woho! Nu är klockan 12.34 och jag är på väg in i stan. Jag ska på en casting för en reklamfilm. Alltså, jag är typ fett nervös. Nej, jag ska inte vara nervös, för att jag är ganska, alltså jag är inte kameraskygg. Så det borde vara ganska lugnt att gå på en casting för en reklamfilm. Alltså casting är typ som en så här uttagning till att vara med i en reklamfilm. Alltså jag sa att min puls, den går typ 110. Men innan jag ska vara där typ 14.30. Och det är alltså 2 timmar. Så innan jag går till castingen så tänkte jag gå typ och så här, ta en kaffe. Och liksom typ cool myself down. Alltså så här, jag vet inte. Jag tänkte gå typ till Fabric för det ligger ganska nära här. Och ta en kaffe där. Så då har jag liksom typ 1,5 timme på mig innan jag ska vara på castingen. We'll be right back.
Stockholmsbanan. Fruängen. Två paket från Naked. Alltså det är två exakt likadana plagg. Alltså det är exakt samma jacka. För jag lyckades beställa jackan två gånger. Man bara, bra jobbat. Men jag ska visa er vad det är för jacka, hur den sitter på. Men nu är jag hemma i alla fall. Och jag har varit på casting. Jag ska berätta mer om castingen sen. Jag ska visa jackan först, tänkte jag. Let's open the bags. Alltså det värsta är att jag kommer behöva returnera en av paketen, eller en av jackorna, för jag vet att jag inte vill att folk sätter i dag jackor. Och jag bytte tröja också, för, och satte på det i boll, för jag tror det kommer bli snyggare, det kommer passa alltid lite bättre, men ska vi se. Da-da-da-da. Ser ni att det är någonting rött? Spännande! Jäklar, den var inte lite röd. Okej, jag har beställt en jacka, det sa jag kanske. Gatan. Jäklar. Alltså den här var ju illröd. Visst var den ändå ball? Alltså jag tycker den är så ball, jag älskar ju att bära färg. Så det är ju så jäkla coolt. Och jag ska visa med de här skorna, vänta. De här skorna. Och den här jackan. Alltså hur ballafigt, och så bara helt svart liksom. Man skulle ha så jävla ballat tillsammans. Men vi får se om den passar. Spännande. Jag tog den i en storlek small. Åh. Men den satt ju skitbra. Hallå. Åh gud, det är så här. Det är så typ här ner till. Skitskönt ju. Den är så här typ hallonröd i färg. Jag tycker det är skitsnyggt. Jag är redo för vintern. Men hur ball? Shit, jag ska kolla i spegeln. Alltså, den här måste jag ju bara behålla. Jävlar vad ball alltså. Förlåt om jag svär nu, men satans vad cool. Så ni som vill ha en exakt likadan, jag kan posta det här paketet till er. För i den här ligger den exakt likadan. Vi måste ju ändå öppna det. För vi måste byta retursedlarna. Man blir bara så här irriterad liksom. Alltså, hur... Det, alltså anledningen till att jag beställde den igen var att jag inte fick en orderbekräftelse. Jag vill säga, jag bara, har det inte kommit något mail? Och det hade gått en halvtimme, jag bara, varför kommer det inget mail? Så då går jag in och beställer den igen. Så liksom det har dragits pengar från mitt konto två gånger. Och bara, sköna pengar, oj. Men, exakt likadan jacka igen. Det är jäkla sjukt. Men hur ball, den här kommer jag ju bespara. Bespara, den här kommer jag ju spara. Ni kan ju tumma upp om ni tycker att jag ska behålla den. Skitcool. So, it's a keeper. I love it. I love it. Okay, go get mama. Yes. Now it's okay, yeah. Alltså jag har inte ätit någon lunch idag. Jag har bara ätit frukost och druckit en kaffe. Och klockan är strax fem. Så att jag måste nog äta lite, så jag tänkte bara gå till Grand Sushi och köpa lite sushi. Jag tar på mig jacka också. How nice! Så... vi går och köper lite sushi. Jag tänker att det kanske är bra att jag börjar på mitt andra, eller börjar på mina
börja plugga på mitt andra seminarium jag ska ha nästa vecka. Så det kan jag också göra. Men nu, mat. Jag är så fruktansvärt hungrig. Alltså jag tycker jackan blev så ball. Eller hur? I love it. Så mat och plugg. Så jäkla gott. Alltså jag älskar sådana rullar eller rolls. Men jag håller på att sitta och skriva på mitt seminarium. Dock ska inte seminariet införa nästa vecka. Jag tror det är typ på måndag eller tisdag. Så det är ju ganska lugnt. Alltså jag har ju typ lite mindre än en vecka på mig. Men det känns ganska skönt att bli klar med det här. Så behöver jag inte sitta i helgen och typ så här stressa upp mig. Så jag funderar bara på att göra färdigt liksom så att det är klart. Klockan är typ ungefär 6, lite innan 6. Och det finns ett yogapass som jag brukar gå på tisdagar som heter Yoga Lates. Det är så här blandning av yoga och pilates. Och den är klockan 7:45 och jag funderar på om jag ska gå på det. Yogalates kombinerar element från yoga och pilates och vi gör en tolkning av dessa båda. Varsågod, lägg dig på rygg så börjar vi passet genom att blanda på mattan och i rummet. Sagt samma, det som jag anledningen till att jag satte mig ner var för att jag tänkte berätta om castingen. För jag tänkte att ni kanske ville veta hur castingen var, vad jag fick göra och varför jag går på casting till en reklamfilm. Ni kanske bara, va? Men först och främst så jobbar, men jag har typ extra jobbat som statist i ganska många så här filmer, typ Beck, Madde Van, alltså kriminalserier. Jag var statist i julkalendern som kommer nu, så håll utkik. Och jag tycker det är så jäkla roligt, alltså det är så himla kul. Sen så har jag typ, jag vet inte, alltså bara fått upp ett tycke liksom för att vara med i film. Så jag var på casting för en reklamfilm förra veckan. Eller förra veckan kanske det var, men det fick jag inte. Men regissören tyckte jag typ gjorde ett jättebra jobb. Och han som var ansvarig tyckte jag gjorde ett jättebra jobb. Och det är ju liksom, det är ju en boost för mig. Då blir jag taggad på att liksom fortsätta göra det. Nu har jag liksom sökt för reklamfilmer som jag är på casting för idag. Och det är för Tele2. Alltså reklamen Tele2. Men man fick göra lite scener. Jag fick liksom, ja men jag hade liksom en kamera rakt i ansiktet. Och så fick jag improvisera och säga lite repliker, och så var det en annan tjej där som jag spelade emot som liksom var bakom kameran då, som så här sa grejer till mig så att jag skulle liksom typ så här svara henne som en vanlig vardagssituation typ. Och jag tycker det gick jättebra. Alltså jag hoppas håller tummarna. Men jag tyckte det gick jättebra. De kommer ringa tillbaks imorgon eller på torsdag om jag får jobbet. Och då är det liksom inspelning 4 dagar nästa vecka. Vilket betyder att jag kommer missa 2 stycken seminarier. Och det är inte bra, för man får bara missa ett seminarie. Så missar jag ett till så kommer jag få göra en extra fråga på tentan som är i januari. Man bara... Men det är värt det. Jag tycker det är så värt det för ett skitkul reklamjobb liksom. Det var typ det. Alltså, jag vet inte, jag tror inte jag kan avslöja liksom så mycket. Så nu får jag bara typ hålla tummarna. Bara, de väljer mig. Det var 6 stycken som hade varit där och castat, alltså inklusive mig. Och de har 3 roller de tillsätter. Så jag hoppas, alltså det är liksom 50% chans att jag kan få en roll. Så jag hoppas. Så. Nu är jag på väg till gymmet. Klockan är typ 7:20 och jag är på väg till gymmet. Jag ska gå på den här yoga lates som det heter. Och det är en timme, så efter det ska jag bara hem och koppla av och sova. Så jag tänkte att jag kanske skulle avsluta vloggen här, men jag ska försöka filma så mycket jag kan från
yogan, tänker jag. Men jag tänker att jag kan avsluta vloggen för jag har ändå liksom ingenting mer att säga. Och jag kommer vlogga igen på torsdag nästa gång. Så tack, torsdag. Varför blir jag alltid anfall när jag går? Men, så nu blir det yoga. Jag ska filma så mycket jag kan från yogapasset. Och vi hörs och ses på torsdag helt enkelt. Så ta hand om er tills dess. Puss, puss.